Gumman! Jag lägger kulmen svänga. Så. En liten stund. Kommer jag klippa gräset sen. Klippa hela gräset. Klick, klick, klick. Är det riktigt med klippning sen? Many hours. Åh, vad fan. Man har väl vacation? Man, hjälp. Nej. Fan. Det är lugn. Assa. Nej. Mitt jävel. Jävlar! Jag spelade! Förbannade jävla mygg! Jävel! Med Mosquito Magnet tar du giftfritt och långsiktigt bort tusentals mygg och knott i din trädgård.